Utan,
skulle man fundera på vem det var egentligen som skulle få den där växelkursen. Men Jesus som säger, låt barnen komma hit. Självklart. Välsigna. Och det var nog så stort och så konstigt. Så att det där var man tvungen att berätta vidare om. Och så finns den här texten om Jesus och barnen. Och vi vill förstås välsigna er. Och vad har ni gett för namn till er? Vi som är här framme har en höger hand ledig. Vi ska lägga vår hand på kroppen. Så ber vi tillsammans. Gud, du som ensam räddar från allt ont. Befria Isabel Vanessa från mörkrets makt. Skriv hennes namn i livets bok. Och bevara henne i ljus, nu och alltid. Ta emot korsets tecken. På din panna. På din mun och din hjärta. Jesus Kristus, den korsfäste mot himlen, kallar dig att vara hans lärjunge. Och Jesus sa, åt mig har getts all makt i himlen och jorden, och därför ut och gör alla folk lärjunge. Döp dem i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Och lär dem att hålla alla de bud jag har gett er och gör med er alla dagar till tidens slut. Och aposteln Paulus skriver, när ni döpta er i Kristus har ni också iklätt er i Kristus. Nu är ingen längre jude i grek, slav eller latin. Alla är måste titta här lite på vad som står i programmet.
i vattnet. Och så, ja, så ber jag en bön. Gud, vår Fader, vi tackar dig för att du är jordens källa. Låt det vatten strömma fram som ger världen liv. Sänd din ord och din ande, så att det barn som du ska lösas i detta vatten blir renad från syndens skuld. Föd henne till en nytt liv och Kristus, och förena din tro på Gud, Fader, allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfru Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, och tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, den dödas uppståndelse och en helig. Får ni stå kvar? Livets Gud, uppfyll Isabel och Vanessa med din helige Ande och hjälp henne att dag för dag leva i sin tro. Amen. Och Jesus sa, den som tar emot ett sådant barn i mitt namn, han tar emot mig. Så välkommen till livet, Isabel. Och välkommen in i din församling som finns här. Ska ni gå runt och hälsa lite? Det tycker jag vi gör. För alla gäster som finns här förstår jag. Har du sett? Eller har du tittat på för mig? Så, det är så många som fotograferas. Ja, här är det lite flera faktiskt. Ställa in och stå för. Då varsågod och stå för.
Ska vi tillsammans sjunga det vackraste jag vet? Som texten som finns här. Herren välsigne er och bevare er. Herren låte sitt ansikte lysa över er
sitt ansikte till er och giv mig er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Nu ska vi avsluta med att sjunga en psalm 791. Du vet väl om att du är där. Thank you.